Ja, vi får uppdatera er om äventyret hur det blev. När vi såg senast letade jag nyckeldelar överallt. Jag fann varenda del och fann min riddare. Och vi kom hem tillsammans, men vi fastnade mitt i ingenstans mellan portaler. Så tillåt mig att gratulera. Häst och ryttan har förenats. Okej, alltså det är faktiskt ett par saker till. Låt mig prata klart. Där i revan var kungen av ingenstans och ville få bli fri. Jag släppte ut honom av misstag. Hoppsan hejsan, lyssna nu. Han är på väg, han har soldater, man behöver det. Jag kom tillbaks till eran värld så även vi kan bilda en armé. Men är det struntade i ditt problem, men vi ser ditt lilla avbrott som ett påhopp. Du läser inte rummet alls, men kan du titta dig omkring? Du och din lilla flock har sabbat ett multaurbröllop. Okej, hörni, det här är verkligen ett bröllop. Ja, jag ser det nu. Du har ju en liten klänning och allting. Men hur som helst nu när jag ändå är här. Jag vill gärna rekrytera er att slåss i krig. Vilket krig? Det krig som kommer! Minotaurerna lär sätta allt i lågor när som helst. Lägg av, kan vi grilla korv? Nej, inte den sortens lågor. Sånt som gör att allting dör har sett det många gånger i min värld. Vi måste ha soldater. Gå med i vår armé, nu kämpar vi i kör. Säg inte nej, för då kanske ni dör. Och det kanske du gör ändå. Jag? Den lilla där. Hon pratar med dig. Nej, inte du, den där. Kanske båda, om jag ska vara fullkomligt ärlig. Lite katastrofes. Jag orkar verkligen inte mer här nu. Skrämmer alla halvt i helvete. Har du lett oss tillbaka till björntauren? Alltså, vi kan inte välja och vraka. Alla kommer behövas. Jag tänker inte gå in dit. Inte jag heller. Jag vägrar också gå in. Det här är din grej. Gå in du, jag tänker inte gå in. Han försökte göra mig till en del av sin samling. Så här blev vi sparkade och rånade. Ja, ni sparkade ett träd och stav från oss. Okej, ni har rätt. Jag ber om ursäkt. Hur kändes det att sparka trä? Det var nytt, för vi är trä som inte sparkar andra. Förlåt mig. Ja, häst, jag sa ju att vi inte borde ha gjort det. Va? Nej, det gjorde du inte. Du sparkade henne vi också. Vi föll inte från varandra. Alltså, jag hade ingenting att göra med det. Det var bara häst. Jag borde ha sparkat dig, Ked. Frågar om vår hjälp är svaret nej. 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 Okej, tack för visat intresse. Eller något.